Välkomna tillbaka! Idag gör jag ett nytt samarbete med Chiquelle. Eftersom i förra video så frågade jag ju, eller jag menar jag svarade, svarade jag på frågor också. Och det var många av er som gillade den videon. Så jag tänker att jag gör helt enkelt samma sak idag. Jag fortsätter svara på samma frågor. Nej, inte samma frågor, men jag fortsätter svara på frågorna jag fick då. Eftersom jag inte hann med alla såklart. Och visa lite nya plagg däremellan. Och jag kan ju börja med this beautiful dress. Jag älskar höghalsad. Det känns så mysteriöst. Man bara, vad döljer sig där? Är det stora eller små tissar? Vet ni vad, det spelar ingen roll. Det blir ju bra hur som helst. Vet inte om ni ser, men det är som så här långstrimlar med paljetter på. Så tänk er när ni ska dansa i den här på 12-slaget. Det kommer att se så coolt ut. Om man ser det som bäst här längst ner, då hänger det som ner strimlor. Så jag känner, när är perfekt till nyårs, eller bara en utekväll i Miami, or wherever you want to go. Jag föll för den här direkt. Ni vet, jag och paletter liksom. Och sen tänkte jag svara på en fråga som ni är väldigt många som har faktiskt frågat. Och det är om Isak har ett jobb. Och ja, han har jobb. Och det är skitbra, för då delar vi ju lika på hyran och bredband och el och ni vet allt sånt där shit man måste betala när man blir vuxen. Därför jag kan aldrig göra slut för jag inte råd att bo här själv. Nej, jag ska öva. Så svaret är ja, helt enkelt. Sen har vi min favorit. Ser ni hur lång den är? Den är alltså kolott. Och den här är bara så jävla snygg. Alltså det är svart sammet. Och sen så såg jag på Chiquelles modell så hade de satt något så här skärp i midjan. Så jag tycker att det blir snyggare att ha något i midjan som liksom markerar. Annars var den som väldigt rak. Men nu, alltså 10 av 10 poäng. Man känns det typ som en drottning. Jag är typ så här Mette Marit 2.0. Så den här längtar jag tills jag ska använda. Och jag älskar långa ärmar. Och så är den så här ribbad. Så jävligt snygg. Tänk komma in så här, de bara, är det Mette Marit eller Lady Gaga? Nej, det är en blandning. Hey, love it. Sen var det någon som frågade att ifall du vann 10 miljoner, vad är det första du hade köpt? Och jag måste nog lite tråkigt nog säga att det är en lägenhet. Ja, för nu vet vi ju hur viktigt det är att bo i en lägenhet man trivs i. För jag har provat på att liksom bott i skitens skit. Sen hade jag kanske också köpt då en Chanel-väska och en yrkesmördare. Nej, ska jag vara. Eller? Nej, men... Och sen, ja, vart hade jag köpt en lägenhet då? Ja, bra fråga. Mest troligt inte Skellefteå. Utan jag kände bara 10 miljoner, alltså det räcker inte, det räcker ingenstans. För då vill jag köpa en lägenhet och den kostar ju några miljoner. Jag skulle väl då helst just nu köpa i Stockholm. Men då måste jag även köpa en till min mamma och en till min syster. Och då drar det iväg redan där. Sen hade jag velat köpa en katt, en raskatt och fler hundar. Ja, men jag hade ju velat resa och köpa jättemånga väskor och skor och liksom men operera med. Alltså så ser ni att 10 miljoner det räcker inte så mycket, men då hade jag väl prioriterat lägenhet. Ja. Okej, nu säger jag bara håll i er. För den här tröjan är the sexiest thing you ever seen. Nej, men seriöst, transparenta tröjor är så sexy and nice. Man kan tänka, det här är ju som både perfekt på festen, eller typ så här, bara, åh, Sandra, den sexiga demonutdrivaren, ska man komma och bara. Ser ni, den har transparenta armar, men sen här blir det en mudd, och så är det så här på axlarna. Så vet inte, lite ridtröja, men ändå jävligt snygg ridtröja. Här är den som helt randig, som du kanske ser. Och så en slags sexy polokröja med ränder där med. Cool and sexy. Och det är som det man strävar efter här i livet. Och nästa fråga var ganska kul, den har jag aldrig fått förut. Men det var alltså, vad är ditt drömsamarbete? Och jag har ju sagt det här med att jag vill vara med i En natt på slottet. Så, just nu är det väl typ det. Eller det okända, för jag känner att det är lite svårt att med i det okända. För de måste ju typ ha ett spöke. Och då kanske de bara, ah, men då implementerar vi en demon hos dig. Jag bara, okej, okay, kul liksom.
För jag har lärt mig, alltså jag har lyssnat på den podd och lärde mig jättemycket om demoner. Och då är det så här, demonerna, att de börjar ju alltid så här lite lugnt, ni vet, typ så här flytta pennor och typ så här, ja, men skaka lite här och där. Och det är för att de ska bryta ner en psykiskt innan de tar över er kropp. Så det är som, okej, nu tappar jag tråden här. Nej, men jag vill vara med på en natt på slottet, det är så här, det är drömmen. Jag undrar om man får betalt för vad menar. Det får jag fråga i sådana fall då. Eller, ja, men typ såhär ISL. Tänk om ISL mejlar bara, hello Sandra, I wanna do a collaboration. Jag bara, då skulle jag svimma. Eller att djävulen himself bara, vi vill göra en collaboration på din kanal. Bara, det kommer att gå till så att du ska bli besatt och vlogga medans. Jag bara, men gud. Det skulle jag inte kunna tacka mig liksom. Alltså gud, nu ser jag min hår som Karlsson på taket liksom. Om ni såg min förra kikkelvideo så visade jag en grå tröja som jag sa bara, det här är det mjukaste jag någonsin känt på. Alltså lenare än en nyfödd kattunge. Men den här tröjan är i samma himmelska. Alltså det känns som moln. Alltså så otroligt. Man kan sitta så här hela dagen bara, åh, gud. Så den här är samma material fast lite sexigare style. För det är den här inbyggda chokern, sen peekaboo on the booby. Så här ser den ut, som jävligt, nu måste jag stå som en ostkrok så att ni ska se, men som sexy and business woman. Så man får som både sexigt och skönt på samma gång. Oj, det där lät kinky. Perfekt i vardagen, eller typ om man ska ut på middag med kompisarna. Sen så mjuk, man kan till och med ha en sån kudde om man typ så här. Åh gud nej, nu har jag slut kuddeöverdrag, då tar man det här, alltså ännu mjukare. Sen var det en tjej som sa att hon älskar mina historier från äldreboendet. Så hennes fråga var, har jag några positiva minnen därifrån? Alltså tyvärr, nej. Alltså jag tänkte bara, ändå när jag ska börja på äldreboendet tänkte jag bara, men gud, nu kan man få typ så här en gammal kompis. Så man kan berätta så här, förhöra livshistorier och jada jada. Men så blev det inte riktigt. Utan det känns bara, alla var sura på mig och typ tyckte jag att jag var dålig för att jag liksom var ny där. Bara, jag ska ju ha stödstrumporna där, inte där! Jag bara, det känns bara som att jag gjorde fel hela tiden och för de var så här, typ älskade den ordinarie personalen och jag förstår dem ju verkligen. Alltså jag hade ju också hatat prao-eleverna. Men jag har tyvärr inga positiva minnen. Faktiskt inte. För det var ju så här, alltså även, ja, en del var ju så jättesöt och typ så här ville hålla handen och men jag har, alltså jag har jävligt problem med fysisk kontakt. Jag vet inte om jag har sagt det någon gång, men alltså min zon är typ 2 kilometer. Ni vet, på skolan så pratar man ibland bara, åh, men zonen. Att alla har som en zon och ingen får komma in i zonen och min zon måste vara skitstor. Det är nästan ingen som får röra mig, för jag får typ panik. Så när de typ vill hålla handen, då känner jag mest panik, bara. Ja, så tyvärr, så nej, inte så mycket positiva tankar därifrån. Och sista grejen är this bag. Och mörkrott är bara så snyggt, tänkte jag, helt plötsligt. Och mörksilver, jag vet inte om det heter det, men det är det i alla fall. Och jag tycker Chiquelles kvalla på väskorna, den är helt fantastisk. Så här ser den ut bak, här rymmer ni tampongerna, eller om man ska ha den på en festival och smuggla ner någon liten flaska, ni vet, som man brukar göra. Ja, man rymmer som det viktigaste. Ganska bra storlek tyckte jag. Och sen är det då ett band som man kan ha den så här. Perfekt om man ska, ja men kanske till Tyskland där och gå på någon mål. Ja, eller vilket nu land man än vill. Men jag tyckte den kändes lite tysk typ. Nej, kanske inte. Skitfin i alla fall. Och nästa fråga är, brukar du googla dig själv? Och, ja. Alltså förut på kommun, då gjorde jag det varenda dag. Va? Nu ska jag googla mitt namn. För, jag vet, man vill ju veta vad folk skriver om en. Men också var det typ så här, alltså. Mest för att när någon typ så här skriver sin egen blogg, bara. Ja, favorit-youtubers. Och så hade någon skrivit mig. Alltså då var jag sjukt glad. Då ville jag gå in och tacka. Bara, tack så mycket, mycket. Jag blir så himla glad. För det blev jag verkligen. Tänk när jag satt där på kommunen. Bara. Sen gick jag in och läste. Bara, Sandra är fantastisk. Alltså det gjorde ju hela min dag. Så jag, det, som mest det. Men, ja. Kan ju vara kul att googla ibland. Ja, men då får det vara allt för den här videon. Lite nya klädestips och lite mer frågor. Men vi ses snart igen. Hejdå! Call me the ganja farmer.